Från Willensson, men får också frislaget då med sig. Bra variant av bortalaget, och det är Pontus Martell som får stänka dit den. Och sen då Willensson i Höllviken, och finns såklart fler än också. Och där hade vi just Bäckman till Ekström. Och Bäckman är det som får göra ett mål. Den här gången assisteras han av Noah Johansson. Jobbar man sig framåt i banan. Hittar in också Martell. Willensson. Och Willensson kan skjuta. Det vet vi om. Nättaket. Nära håll, och det är klart man inte reagerar särskilt mycket som målvakt i sånt här läge. Sätts man under press. Elfsberg, Eriksson tappar boll och det är 3-1 Höllviken. Nivestam har presenterat sig. Precis, Eriksson borde man göra i Lerum. Lite övermodiga och spela lite för svårt, och då smäller det. Kontring, 3-1 läge. Bäckman har med sig Joel Ekström bland annat. Och Joel Ekström är det som får dra i vägen ett slagskott. Svanberg som vänder och vrider. Ekström letar på bortre stolpen, och vem står där? Jo, den här gången står Noah Johansson där. Håller det bytet kanske, man ändå slänger in första femman, och givetvis i Höllviken gillar att spela med boll. Trollet, felaktigt utkast till, och den här gången får han det tyvärr emot sig. Jesper Hallqvist i Lerums första femma slänger in Eriksson Äsberg som högerback istället för Reinholdsson. I övrigt förändrat, och det tar inte mer än 16 sekunder så har Bäckman assisterat till Joel Ekström som har med sig Hallqvist. Lite slarvig passning kanske, bädda för en 3-2 här. Krantz, är det Nilén? Det är det, va? Och 5-4 på tavlan. Pagol är på den och styr ner den i backen, men ska givetvis upp i bortre krysset, och ett mål som jag måste säga att det var väldigt väntat. Nilén. Man tar ut keeper också där. Ja, 20 kvar och man är 6-4. Nivestam. Willensson. Nivestam. Avslut. Och det är mål. Den går i tunnel på Pagol och in över mållinjen. Vi ser det. Nej, det blir inte helt rätt. Nu går de bort sig i Lerum. Gullberg och chansen att avgöra det här. Och det gör han också. Gullberg är det som skjuter det här med extra poängen till Skånes Höllviken.